3120 sidan i en av de små kvadraterna är A. Visa att det färgade områdets area kan skrivas 4A upphöjt till 2. Så Det vill säga, det här är A, det här är A, det, är A, det är A. Alltså totalt 3A. Och Det är en kvadrat. Så om vi arean på en kvadrat, kvadraten då, alltså hela, då har vi 3A. Det blir 3 a. Så har vi... Vad blir det? Nio a upphöjt till 2. Och sen om du, vill, eh, om du vill räkna orange redan. Det är lite svårare därför att... Eh, det är inte riktigt därför att... Ja, det är lite svårare. Men kanske det är lättare att räkna den här istället. Så har vi... A1 ser vi, som är 3A multiplicerat med A. Alltså Basen blir 3A, höjden blir A. Så har vi 3A upphöjt till 2. Och den här. Oj, förlåt, dividerat med 2 naturligtvis. Så har jag 1,5A upphöjt till 2. Sen har jag A2. Kallar jag den här för A2, förlåt, det är där är för A1 så har jag eh, 2A. Multiplicera med 2A, dividera med 2 så har jag den och den tar varandra så har jag 2A upphöjt till 2. A3 nu då är exakt samma som A1 som är, de är likadana. Den här A3 är lika med

så har vi a1 minus 5a2 eh, är lika med 9a2, nej inte a1 förlåt, bara a. Minus 5a2 blir det 4a2. Så den här arean är 4A upphöjd till 2.